man får lära sig där var landet ligger någonstans. Ja, det var bra. Då ska vi gå ifrån detta över till konst, för det har ni också inom TBV. Och då får jag väl lämna över ordet och penseln, tänkte jag säga, men det hade du ingen med, eller har du det? Jo, du har penslar med det minsann också. Håkan Lindskog som kan det där med konst. Ja, jag är verksam som bildkonstnär och sen har jag cirklar i akvarellteknik och teckning bland annat. Jag tänkte visa lite grann om materialen här, sånt som man konfronteras med första mötet på kurserna. Och det jag sitter framför här är en bräda som jag har preparerat på ett speciellt sätt. Dels åstadkom jag en väldigt fin yta på den så att tejpen här fastnar bra men också går lätt att plocka bort igen. Pappret som jag har här som jag ska måla på är våtspänt. Jag fuktar det först med ordentligt med vatten och sen får det växa så att när det tar upp vatten så blir det alltså lite större. Va? När det precis börjar vända och ska krympa och torka igen, då tejpar jag det. Och det innebär att när det torkar riktigt så blir det spänt och bubblar sig inte ett dugg när jag målar på det. Och det är alltid papper som är helt syrafria. De innehåller alltså inte trä överhuvudtaget. Och då kan de bli bruna sen. Penslar, det är då mårdhårspenslar av olika slag. Mårdhår, det är från svansen på mårddjuren som man plockar hår och sorterar för hand in i en pensel för att den ska bli riktigt vass och fin och dessutom hålla en spänst som inte vanliga nöthårspenslar har. Och skölj vatten och dessutom lite extra vatten till att blanda med använder jag. Jag har så jag kan portionera ut vatten i mindre portioner. Jag fäster mina blandkoppar på lite häftmassa och putsar i lite vatten så här. För att det där är vanligt vatten du har där. Det är vanligt vatten. Jag kan tillföra lite grann glycerin eller glycerol som det heter numera om jag vill. Så torkar inte färgerna så mycket och färgen när jag jobbar torkar inte allt för snabbt om jag sitter i solsken och jobbar eller så. Om jag vill ska torka snabbt så tar jag till fönen. Och det har ingen betydelse för det går lika bra man kan torka så snabbt. Ja, det kan man göra. Färger kan man ha hur många som helst och förvara dem på olika sätt. Jag brukar alltid låta mina deltagare starta med tre färger bara. Alltså de tre grundfärgerna, för de kan man blanda praktiskt taget allting. Jag visar bara här en ask som är lufttät som också gör att färgerna håller bättre om när de inte används så de inte torkar ut och blir korniga. Den är väldigt dyr. Ett mycket enklare sätt är att som jag har gjort här montera färgerna på ett fat eller en pappskiva till och med. Och sen förvara dem i en plastpåse. Då kommer man mycket lindrigare undan i början. Färgerna vi använder ser när de är förpackade ut som den här lilla färgen ni ser, den är faktiskt genom förpackningen här, det är inga stora saker. Ut. Nej, den vill bli kvar där. Och de kostar mellan 25 och 30 kronor en sån där färg, ibland något mer. Men varar väldigt länge. Det är alltså ingen vattenfärg egentligen meningen utan det är en akvarellfärg. Jag skiljer på det därför att akvarellfärg är en mycket finare upplösning, ger inga korn när man målar alls. Vattenfärg kan man jämföra med de vi tyvärr måste ha i skolorna som är billiga och som är mycket kornigare. Jag har tejpat upp eller fäst några färger här, två grupper, det är alltså blått, gult och rött i två olika sammansättningar och just den här första där jag har dragit en svart linje är de som vi använder i första hand. Där vi har två olika sorter av alltså rött och orange och sen har vi en blå färg som vi kallar indigo som är väldigt neutral blå. Jag kan väl passa på att visa lite grann hur jag jobbar här. Jag tar min blandningspensel först, en mårdhårspensel som har tjänat ut som riktig, riktig pensel. Ska de vara inmålade så att säga penslarna? Ja, man kan använda pensel väldigt länge och ju mer man sliter på den ju bättre blir den inom vissa gränser. För när den inte kan bli riktigt spetsig längre och det kan ta en 20-25 år om man målar var dag så kan man då använda den och blanda med istället som jag gör med den här. Va? Men det som händer när man sliter en pensel det är bara samma som händer med när vi inte bryr oss om att klippa oss.
hårtopparna delar sig och klibbar ihop lättare, samlas sig lättare. Det gör en pensel också. Det är därför det inte får vara klippt. Tyvärr är det så att lite billigare varianter av mårdhårspenslar, de är väldigt spetsiga och fina i början, men de är slipade istället, alltså klippta kan man säga. Det innebär att de varar inte så länge. Håller en spets bra i början, men inte fullt så länge som de andra. Men prisskillnader är alltså, den här penseln kostar kanske 200 kronor lite drygt. Medan en i högre kvalitet kostar bortåt 500-600 kronor. Då tar jag ut av just den här indigoblå färgen här. Och blandar runt i vattnet tills jag tycker att jag har tillräcklig styrka. Det kan jag inte se i själva koppen. Därför har jag ett provpapper här bredvid och precis samma papperskvalitet som det jag ska måla på. Jag gör det lite mörkare här nu så att det kanske går fram bra för tittarna. Sköljer min pensel och så går ur den och tar en större pensel och målar med. Nu ska jag täcka en del eller hela av den här ytan så jämnt som möjligt. Idén är alltså att man ska ha ett underlag här, för ett underlag som inte har någon penseldrag som man sen kan jobba vidare på. Du gör aldrig teckningar först med blyerts eller sådär? Nej, i så fall överför jag dem genom att kalkera dem i sin tur på pappret så att jag inte gör repor i själva pappret med blyertsen. Och sen tar jag häftmassa igen och rullar bort det mesta med. Det fungerar som ett radégummi, men det tar inte riktigt allt. Så har jag bara tunna linjer som sen inte syns. Om jag ska täcka en yta så här så måste jag alltså jobba väldigt flödigt. Nu börjar jag med relativt mörk ton här uppe. Här är väldigt varmt av allt ljuset så det torkar in mycket snabbt här. Du behöver inte hårtorken där nog inte. Nej, det gör jag inte. Detta är mer än solsken. Nu blandar jag i lite vatten och får stegvis lite ljusare ton. Ni ser, jag målar väldigt flödigt hela tiden. Och skivan lutar för att jag ska få det att rinna hitåt lite grann. Man kan till och med jobba vid staffli, men då kan man inte jobba fullt så flödigt för då rinner det liksom riktigt vertikalt också. Och man kan inte låta det sjunka in så värst många sekunder utan att det blir en linje utav det. Så man får veta vad man vill göra för någonting när man börjar. Mm. Vet du vad du ska göra nu då? Nej, vad tycker du jag ska göra? Jag vet inte. Ska vi försöka göra lite moln här, nedankanten. Då tar jag rent vatten i här också. Aha. Får alltså lite mjukare upplösningar utav det hela. Jag skyndar mig upp här så inte där blir linjen. Ni ser det sjunker nästan in lite grann där. Om det har blivit linje kan jag rädda det då? Nej. Jo, med många övermålningar, men då förlorar jag ljus också eftersom jag inte har någon vit färg att tillgå. Så det som jag har lämnat vitt här fyller jag ut med vatten. Vi ser att jag måste vänja mig vid att jobba utan att lägga handen på pappret. Ja. Det är som man som nybörjare måste öva upp lite grann. Nu har jag lite väl mycket vätska här nere och då suger jag ur det med penseln så här bara. Och då har vi en härlig sommarhimmel. Nu har vi en sommarhimmel i nedankant.